Vem har vi framför oss? Simon Augustsson heter jag. You're my lover, undercover. You're my secret passion and I have no other. You're delicious, so capricious. If I find out you don't want me, I'll be vicious. Say you love me and you'll have me in your arms forever and I won't forget it. Say you miss me, come and kiss me. Take me up to heaven and you won't forget it. You are the one, you're my number one. The only treasure I ever have. You are the one. Jag skulle säga så här, jag skulle direkt plocka in det. Om jag skulle skapa ett boyband så skulle jag vilja plocka in det i det. För du har en viss del i din röst som är skitbra. Då skulle man använda just den delen. Mm. Vissa delar känns lite för teatraliska i ditt sångsätt. Att det känns lite grann att du... Men du skulle passa in i en sån grej. Du sjunger absolut inte dåligt, men... Yep. Ja. Tack för att du sökte. Tack så mycket. Tack. Ses förhoppningsvis nästa år. Ja, tack.